Oi. He d'anar. Anem-hi. Fällen bara ju. Det är ju skithissar det här, så gör inget bus. Jag menar allvar. Jag vill prova själv förresten. Kom med. Jävlar vad fort den gick där. Jag vill ta kolan. Vad? Den stannar. Till dig som åker hiss, tryck inte ner hissen och be när du har åkt ut din våning. Hissen fastnar man har nått på våning 3 på grund av slitna kontakter mellan dörr och lås. Han når ju inte upp oss. Ej, vad åker upp? Jag vill se det där. Gjorde den det? Nej, jag klev av i 2 och lät den åka upp och ner. Det var inga problem. Men den stannar för det? Nej. Ska vi se om den gör det då? Nu är jag nervös. För sent. Va? Ja, där. Händer inget. Smutt dryck.